Klockan är slagen. Så varmt välkomna allesammans till vår invigning av Arvid Carlsson-utställningen här idag. Arvid Carlsson fick ju Nobelpriset i medicin eller fysiologi år 2000 för att han hade visat att dopamin fungerar som en signalsubstans i hjärnan och har betydelse för Parkinsons sjukdom och allvarliga psykiatriska tillstånd. Dessa och många andra viktiga upptäckter som Arvid gjorde under ett långt liv som aktiv forskare ledde till inte bara en ökad förståelse för hjärnans funktion utan också till radikalt förbättrad behandling av svårt sjuka patienter. Hans forskning har varit till mycket stor nytta för väldigt många människor. I Sahlgrenska akademin så är vi stolta över att det var vid vår fakultet som Arvid tillbringade större delen av sitt yrkesliv. Och vi är därför glada över att få hedra Arvid genom att idag kunna inviga en permanent utställning som skildrar hans forskningsområde, den miljö han verkade i och hans viktigaste upptäckter. Att skapa en utställning om Arvid Carlsson har varit ett stort men även roligt arbete och där är det många som har varit delaktiga. Och jag vill passa på att framföra mitt varma tack till alla. Och titta gärna på den listan som finns när ni precis går in till utställningen på vänster hand. Den är lite diskret, men läs gärna om alla som aktivt har bidragit till utställningen. Arbetet har skett genom vår kommunikationsavdelning under ledning av Anna von Porat och Lyons produktion. Men en person som har varit särskilt viktig för att den här utställningen ska kunna bli av är Elias. Som är den som är mest insatt i Arvids forskning och hans karriär. Men som även var personlig vän till Arvid. Så med de orden så vill jag lämna över till Elias. Varsågod Elias. Så här. Just det, var trevligt. Jag får tacka dekanen så mycket för att ha blivit inbjuden till detta och hålla detta föredrag. Och vi på farmakologen är förstås också glada att man har tagit initiativ till den här utställningen som vi tycker förstås är en festlig grej. Jag tror det är bra att det är många som passerar de här lokalerna och en tanke med den här utställningen var väl att gäster från utanför vår värld skulle få en inblick i att medicinsk forskning faktiskt ibland kan leda till väldigt mycket praktisk nytta. Att de som betalar sin skatt märker att de får någonting för pengarna i alla fall och att eventuella donatorer då skriver ut extra feta checker när de ser att medicinsk forskning kan leda till praktiska bra saker. Så att och då är Arvid ett väldigt bra exempel. Det finns ju väldigt mycket bra forskning som har bedrivits och som bedrivs idag på den här fakulteten. Men Arvid är ju ett illustrativt exempel, inte minst av det faktum just att nyttiggörandet. Det var väldigt kort mellan Arvids upptäckter och de kom till patienter till del. Vilket är lite unikt kan man säga, framförallt som han var preklinisk forskare då. Sen är han ju känd för att han fått Nobelpris, men det kan jag säga att det är inte bara det att han fått Nobelpris, det är ju i och för sig kul att få förstås, men det är ett av de stora Nobelpristagarna. Jag tror det är Bjørsell som brukar säga det, Gunnar Bjørsell, kemisten, att det här är ett av de tunga Nobelprisen, inte vilket Nobelpris som helst, och det håller jag med om, för det var verkligen, det är hans insats som jag kommer att beskriva här är faktiskt exceptionellt stort. Han, en väldigt kort bakgrund, han föddes 23, han växte upp i Lund. Han var legitimerad läkare men ville forska och då råkade det sig så att det fanns en ledig utlysning på farmakologen i Lund som fanns i det här huset på Sölvegatan ni ser här. Och då sökte han det var så han blev farmakolog, det kunde bli något annat annars men det råkade bli så. Och sen hans forskning från början handlade om skelettet och kalcium, inte alls om hjärnan. Och här ser ni då den akademiska paraden, det är Arvid där då när han, det är väl i samband med att han disputerade. Sen fick han dock tipset
av seniora kollegor. Att vill du komma någon vart i den akademiska världen inom farmakologin så är nog inte det här med skelettet riktigt rätt grej, utan du bör nog söka någon annanstans. Och då var det en också Nobelpristagare som heter Sune Bergström som tipsade honom om ett labb i USA där det fanns en kille som heter Brody på NIH och som var då det var det som det nya då, det biokemisk farmakologi, där var de ledande. Så att 1955 åkte han dit och jag ska komma tillbaka till den resan och vad den innebar för honom och för fältet alldeles strax. Men först vill jag då dra färdigt den här kronologin. Sen 59 blev han kallad till en professur på den då nystartade medicinska fakulteten här i Göteborg. 2000 fick han Nobelpriset. 2018 dog han vid 95 års ålder, fortfarande fullt aktiv. Jag brukade säga att hans sista pek publicerade samma månad som han dog, men det visade sig vara fel för det kom ytterligare pek sen då efter som tydligen hade legat och väntat på att trycka. Så att han var förbluffande aktiv långt upp i åren. Det här var då, om vi nu går till 1955 då han beger sig till denne Brody som alltså är på NIH i Bethesda utanför Washington. Och det här var en färgstark kille. Han hade varit boxare och han hade varit mycket skicklig pokerspelare och försökt sin utbildning med de vinster han håvade in på poker. Och han hade då kommit att bli intresserad av hjärnans kemi och farmakologi. Och jag ska snart komma in på hur lite man visste vid den här tiden. Man hade ingen aning om signalämnen och sånt där. Men han var väldigt tidig, den här killen, och en väldigt driftig man. Flera av hans elever fick Nobelpris. Han själv fick det aldrig. Han gjorde väl egentligen ingen riktigt stor upptäckt, men han var definitivt en viktig pionjär i fältet. Men jag vill backa lite. Jag blev tillsagd att jag skulle hålla det här anförandet på svenska, men bilderna som ni märker är på engelska. Det händer sig någon inte kan svenska så bra. Och det är väl också för att de kommer delvis från ett annat sammanhang. Men jag tänkte nu ge en liten bakgrund till vad visste man om kommunikationen mellan nervceller, för det är det Arvid har hållit på med hela sitt liv, hur nervceller kommunicerar med varandra. Vad visste man med den här tiden? 1914 är vi tillbaka till nu och då var det en gentleman som ni ser här, Sir Henry Dale, som då hade mobiliserat rätt mycket argument för att de perifera nerverna möjligen skulle kunna använda sig av signalämnen för att påverka olika organ i kroppen. Acetylkolin intresserade honom speciellt och även nådorna. Men han var en försiktig man, han dristade sig absolut inte att gå så långt som att han ville föreslå att det var via kemiska ämnen som nerverna påverkade organ, utan det kunde vara små tunna fibrer som man inte såg i mikroskopet. Men han var i alla fall inne på det här spåret lite grann. Och sen var det ju den här som legendariska försöket som Otto Loewi drömde i sömnen. Kom han på hur han skulle bevisa att det fanns kemisk transmission. Sen vaknade han och han kom ihåg att han hade drömt något smart. Och han kom ihåg att han hade kratsat ner designen på ett papper. Men tyvärr hade han skrivit så slarvigt så han såg inte vad det var. Men lyckligt nog så drömde han samma dröm natten efter. Och det gick han upp mitt i natten och körde försöket. Tydligen hade han labb där i närheten. Och det var ju de här berömda två grodhjärtan där han kunde visa att om han stimulerade vagus till ena grodhjärtat påverkades det andra. Med andra ord, där måste finnas någon kemisk substans som förmedlar den här neuronala impulsen. Och därmed får man anse att det var bevisat att det förekom kemisk transmission i perifera nervsystemet. Och här ser vi utanför Grand i Stockholm när Henry Dale och Otto Loewi är glada att se varandra för de ska dela Nobelpriset det året. Ulf von Euler var ju svensk och 1946 kunde han då visa att noradrenalin var transmittorn i det sympatiska nervsystemet. Men fortfarande var det starkt motstånd, inte minst bland neurofysiologer, mot att hjärnan skulle kunna använda sig av något så trögt system som kemisk transmission. Man tänkte den snabba hjärnan, där måste det finnas små elektriska kontakter mellan nervcellerna. Och man har kallat det som bröt ut då för kriget mellan sopporna och gnisterna. Det var dels de, Walter Cannon och Henry Dale, som trodde att det kunde nog vara kemisk transmission i hjärnan också, att nerverna kommunicerade med kemiska ämnen. Medan den ledande motståndaren var Sir John Eccles, som då hävdade att så kunde det inte vara. Och det här kriget pågick då under 50-talet, men kan man säga, Strina bilades 51 och Eccles själv gjorde försök som där han fann att det var nog ändå kemisk transmission, så då backade han också och då backade även hans anhängare. Så att när Arvid kom in i detta, då visste man
eller då började man förstå, och det var alltså bara några år innan, började man förstå att det förekommer kemisk transmission i hjärnan, där finns signalämnen i hjärnan. Men som sagt, man hade ingen aning om vilka ämnen som tjänstgjort som signalen. Nu vill jag också nämna en annan liten bakgrund här, nämligen att i hundratals år, på den här tiden fanns det ju ingen som helst behandling för de svåra psykiatriska sjukdomar som kallas schizofreni och andra psykoser. Det här, ni vet, man har hallucinationer och vanföreställningar. Vi hade ju ingen som helst behandling för detta. Men faktum är att i indisk folkmedicin hade man under hundratals och kanske rent av tusentals år använt extraktet från roten av den här växten, Ravolfia, och för detta syfte. Och detta hade man ju ingen aning om i västvärlden. Det hade visserligen varit några indiska psykiatrer som sen på 30-talet hade testat den här extraktet inom skolmedicin och funnit att det var antipsykotiskt. Men det hade man ju ingen aning om och skulle kanske inte haft på länge än om inte Nathan Klein, som var en mycket färgstark och flamboyant psykiater i New York, hade läst New York Times en morgon 1953 i mars. För där stod en liten notis att en indisk psykiater hade fått ett pris för att han hade bekräftat den antipsykotiska effekten av det här extraktet. Och han tyckte det här var, givet att det inte fanns några mediciner, så tyckte han att det här måste man ju följa upp. Så han gjorde, det gjordes då studier i USA där man fann att det här extraktet funkar vid behandling av schizofreni. Och man kunde också snart förstå vilken som var den aktiva alkaloiden i det här extraktet. Det var ett ämne som heter reserpin. Och det kom då flera studier vid den här tiden. Vi talar fortfarande om 50-talet. Så detta hade också hänt innan Arvid satt sig på planet i USA. Och Brody blev intresserad av det här reserpinet och började titta på hur det påverkade hjärnan. Och han mätte då ett ämne som heter serotonin, som ju vi numera vet är en signalämne, men det var ingen som visste då. Men däremot tyckte Brody att det här var intressant, eftersom LSD hade man upptäckt då. Man hade dessutom sett att LSD påverkar receptorer för serotonin. Så någon slags koppling där mellan serotonin och psykos, tänkte man sig. Och därför så studerade Brody effekter av reserpin på serotonin. Och det var det projektet Arvid kopplades in i. Och det renderade bland annat någon artikel här där Arvid stod med från den här gruppen. Men Arvid själv tyckte inte det här var så. Han trodde att de var på fel spår. För han hade fått för sig att reserpin påverkade några andra molekyler. Nämligen de så kallade katekolaminerna. Det vill säga noradrenalin framförallt. Det ämne som Ulf von Euler hade visat var signalämne i sympatiska nervsystemet. Det finns några lediga platser där borta. Han föreslog det för Brody, men nej, det var inte riktigt det de var intresserade av. Så att han hade ändå planerat att åka hem bara efter ett halvår. Så här ser vi hur han flyger hem och åter till Sölvegatan i Lund. Och med sig hade han väl en burk reserpin. Och med sig hade han den här idén att man borde se vad reserpin gör på katekolaminer. Och med sig hade han också, eller han köpte in den här strax efter, en apparat som just hade framställts i samarbete med NIH för att mäta sådana här aminer som man inte kunde mäta innan på det högkänsliga sättet, en spektrofotofluorometer. En sån köpte han utan att alls ha de forskningspengar som krävdes, men han köpte det ändå och hoppades att pengarna skulle strömma in. Det hade inte ekonomen på vår institution gått med på, kan säga, idag. Men på den tiden gick allting lite lättvindigare och han fick pengar så småningom att han kunde betala sin räkning. Dessutom hade han väldigt tur, brukar han säga. Han sa alltid att han haft enorm tur i olika skeden, och det hade han väl i någon mån, förutom då att han var jävligt duktig. Turen var att den i världen som han skulle ha störst nytta av att samarbeta med för att driva vidare det här projektet råkade finnas i Lund. Det var en histolog där som heter Nils-Åke Hillarp. Och Hillarp skulle kort senare tillsammans med Arvid, och det var framförallt Hillarp som gjorde, men inspirerad av Arvid, ta fram en metod för att får de här monaminerna att visualiseras, som ni ser i bakgrunden här, en fluorescerande metod. Vi kommer tillbaka till den också. Så han hade goda förutsättningar här. Här publicerade Arvid och Hillarp om den här metoden i ett tidigt arbete. Och vad han gjorde då, det här är själva, kan man säga, det priset som väl framförallt renderade honom Nobelpriset. Det är det försök som framförallt renderade honom Nobelpriset. Och vi kan väl hålla det
oss emellan, men det gjorde han ju då tyvärr faktiskt till Lund innan han kom till Göteborg. Vi brukar tala tyst om det, men det var faktiskt i Lund han gjorde detta. Han var 35 eller något sånt där och han hade varit i det här fältet i ett halvår ungefär, neuroscience. Men det var en lyckträff. Han gav reserpin till kaniner och då ser de ut så här, och det visste man ju redan att de förlorar sin motoriska förmåga. De påminner lite grann om Parkinson-patient kan man säga. De kan inte röra sig volontärt, de sover inte de här djuren, utan det är bara det att motoriken har försvunnit. Och hans hypotes var ju att det här hade inte med serotonin att göra som Brody trodde, utan det var här hade med katekolaminerna att göra. Så han mätte då i såna här kaniner halten noradrenalin i hjärnan. För han trodde ju kanske att det var noradrenalin som var viktigt. Och mycket riktigt, reserpin sänkte noradrenalin kraftigt. Och det tyckte han ju redan, det var ju ett stor upptäckt, för det hade ju visst man inte. Men sen vill han se, kan detta ha med det här beteendet att göra? Är det brist på noradrenalin som gör att djuren ligger så här utslagna? Och då kan han inte tillföra noradrenalin, för det passerar inte blod-hjärnbarriären. Och man kan inte heller ge den omedelbara försubstansen här som heter dopamin. Men däremot kan man ge dopa som är en aminosyra som är försubstans i dopamin och som passerar blod-hjärnbarriären. Så då gjorde han det och då betedde sig kaninerna så här. De hoppade upp och återfick sin motoriska förmåga. Ni kan tänka er vilken förtjusning som utbröts på labbet när det hände. Väldigt dramatisk effekt. Detta menade man då visade att det var brist på noradrenalin som gjorde att de här djuren inte rörde sig. Och sen bara för att bekräfta det så skulle man se då att dopa hade restaurerat nivån av noradrenalin, men då hade det inte det, utan med den här dosen dopa så var de fortfarande ganska låga, men däremot hade dopaminivåerna ökat. Och många av oss skulle i det läget bara blivit förvirrade och kanske forskat på något helt annat. Men Arvid drog den listiga slutsatsen att dopamin är inte som man alltid har trott i alla tider bara en simpel inert försubstans till noradrenalin, utan det är nog en transmittor i hjärnan i sig själv och en transmittor med stor betydelse för motoriken. Så konklusionen här är alltså den jag sa. Dopamin är inte bara en prekursor utan det är en hjärntransmittor. Den är dessutom viktig för att reglera motorisk aktivitet. De konsekvenser man får av att tömma ut dopamin, de kan man reversera genom att fylla på förråden med dopa. Det är inte alls självklart. Jag hade, om jag inte visste, tyckt att det låter väldigt sannolikt att man skulle kunna gå in och påverka transmissionen på något gynnsamt sätt med tanke på hur oerhört komplext vi tror att alla de här synapserna och så är reglerade, de här många miljarder neuroner. Så jag tycker fortfarande att det är, varje gång jag tänker på det, blir jag förvånad att man alls kan ingripa farmakologiskt. Men det här visade då för första gången att man kunde göra detta på ett väldigt gynnsamt sätt. Så att det här var ju väldigt mycket, kan man säga, startskottet för den vetenskap som kallas neuropsykofarmakologi. Det var liksom så här det började. Det var här man förstod att här finns det grejer att hämta. Nu ska vi se här. Nu kan inte jag trycka fram den här bilden längre. Det var en major drawback. Och vår vän som fixade den här, förstår inte. Det här är visserligen en viktig bild, men så viktig är det inte att jag tänkte att den skulle frysas. Det var en gentleman här, men han försvann. Och här skulle jag inte röra, sa han, men då gör jag det ändå. Vad sa du? Ja. Nej, här går det inte heller. Jag kan fortsätta prata på lite grann och sen kommer han, och får ni se bilderna i efterhand då. Men det här var alltså de slutsatser man drog, och man var förstås väldigt i gasen över detta, men man mötte då ett påfallande starkt motstånd från etablissemanget, kan man säga. Och det här tror jag, det här illustrerar rätt mycket Arvids bana. Dels att ja, den har stannat här, bilden ser du, den har fryst. Den vill inte längre. Snoppet, va? Du ser. Jag kan prata på medan du ser vad du kan åstadkomma där. Jo, så man åkte bland annat, 1960 var det ett möte i London. Och där var alla de ledande i fältet. Sir Henry Dale, som jag nämnde förut, han var där. Och ett antal, alla andra ledande företrädare i den här transmissionsforskningen. Och där presenterade de här data, och kanske, jag vet att Hillar på mig också.
Ja, just det. Arvid, tror du att det kommer att funka nu? Där var jag, just det. Perfekt. Stort tack för hjälpen. Vad gör jag? Jag har den. Jag har det med så. Ja, det vet jag. Ja. Så. Tack. Ska se att det går här. Ja, det går. Ja, här har vi först de här artiklarna. Arvid var inte alls imponerad av det här med fina tidskrifter och att man har hög impactfaktor och så, tyckte han var fånigt. Och han publicerade aldrig mer någonting i någon märkvärdig tidning. Men de här artiklarna var faktiskt Science and Nature, de första. Och jag brukar ändå säga, men då, i din ungdom tyckte du ändå att det här var lite märkvärdigt och skickade en fin tidskrift. Nej, inte alls. På den tiden var det här inget märkvärdigt alls. Alla man skickade dit, och inget konstigt, tyckte han. Men de här var i alla fall då på 57 och 58 i Science and Nature, där han beskrev de här fynden. Och då visste man inte hur reserpin tömmer ut dopaminet, men det vet man nu att för att dopaminet inte ska brytas ner så lagras det upp i sådana här små granulang, och där krävs en aktiv pumpmekanism som pumpar in transmittorn där, och den blockeras av reserpin. Det vet man nu, men visst inte då. Jo, som jag sa, så möttes där av opposition. Här är han då, åkte han till 1960 till London, och där har han själv summerat vad som sades på det här mötet. I was impressed to see how the British pharmacologists, as well as many other former Dale associates, behaved towards Sir Henry, like school children to their teacher. Although some of them had indeed reached a mature age. It was also remarkable to find how little disagreement there was among these people, who behaved more or less like a football team. At this meeting, I reported on some of our data indicating a role for the catecholamines in motor function and alertness. No doubt were expressed about our observations as such. In fact, Dr. Blaschko and Kruschel presented observations that confirmed our findings on some essential points. I have reread the discussions recorded in the symposium volume, and I'm still puzzled by them. To start with, in Sir John Gaddams, who var en mycket känd farmakolog på den tiden, summary of the session on central adrenergic mechanisms, he concluded, the meeting was in a critical mood, and no one ventured to speculate on the relation between catecholamines and the function of the brain. Dopamin är alltså en catecholamin, liksom norrin. My paper, which was titled On the Biochemistry and Possible Function of Dopamine and Noradrenaline in Brain, as well as a considerable number of remarks that I made during the discussion sessions, dealt precisely with this issue. Obviously, in Gaddams' mind, I was nobody. Why did he and the other British pharmacologists so completely ignore the evidence that we presented? Responding to a question by Dale, Martin Vogt concluded that there was absolutely no evidence that the catecholamines in the brain act as synaptic transmitters or serve as general hormonal function. Proposals by me and others that this may be the case were said to depend on the particular pharmacological agents used, och så vidare. Så att det förstår man att det här var en rätt revanschsugen när han satt på planet hem, kan man säga. Och han fick ju ganska snart rätt, för det dröjde inte många år förrän alla insåg att dopamin och noradrenalin båda fungerar som signalämnen i hjärnan, och inte minst att dopamin är ett väldigt viktigt signalämne. Jag tänkte under resten av det här lilla anförandet tänkte jag berätta lite grann, fokusera lite grann på de kliniska implikationerna av Arvids insatser. Jag ska också komma in lite grann på hans person och sånt där. Men det första då är förstås Parkinsons sjukdom. För det här studien på de här kaninerna, det var inte bara teoretiskt oerhört viktigt. Det var startpunkten för transmissionsforskningen. Det var startpunkten för neuropsykofarmakologifältet, kan man säga. Så att det var inte bara av teoretisk betydelse, utan också av väldigt praktisk betydelse för patienter med den här sjukdomen. Parkinson, som ni vet, beror, vet vi idag, det visste man inte då, på att dopaminerga neuron degenererar, och man får då motoriska symptom som bradykini eller hypokinesi. Man rör sig dåligt, rörelsearmod och tremor, och muskulärt betingad tremor.
Och det var alldeles uppenbart att de här djuren påminner lite grann om Parkinson-patienter, och dessutom fanns det då rapporter om att man kunde få Parkinson-liknande biverkningar av reseptin. Så att det var ju rätt uppenbart den möjliga konsekvensen av detta för Parkinson. Och det var en man som heter Honkiewicz i Österrike som då visade att dopaminnivåerna i hjärnan på Parkinson-patienter var sänkta. Många tycker väl, och det tycker väl kanske också, att Honkiewicz kunde ha fått dela Nobelpriset med Arvid, för det här var, om man nu har fokus på Parkinson, för det här var också ett väldigt viktigt fynd. Men det bekräftade vad man kunde anat från Arvids kaninstudie. Och sen var det ju en grekamerikan som några år senare introducerade dopa för Parkinsons sjukdom. Alltså samma dopa som Arvid hade gett till de här kaninerna för att få dem att kvickna till. Samma dopa är än idag, 60 år senare, förstahandsbehandling av Parkinsons sjukdom. Och en exceptionellt effektiv behandling, åtminstone de första 5-6 åren. Så att det här var en upptäckt som omedelbart fick en kliniska konsekvenser. Om någon har sett den här filmen så handlar den ju om tidiga försök med dopa till en Parkinson-liknande tillstånd i USA där man, det var en encefalit som hade gett sådana här symptom. Varför var då det här försöket som Arvid gjorde så viktigt? Jag har redan sagt att det var första gången man identifierade en transmittor i hjärnan. Det var det första exemplet på att en transmittorabnormitet kunde ge speciella beteendeförändringar, att de kunde rättas till med farmaka. Och den banade väg för dopabehandling av Parkinsons sjukdom. Och sen har dopa ju dessutom visat sig vara en väldigt viktig transmittor för en rad andra neurologiska och psykiatriska sjukdomar. Jag kommer tillbaka till det lite grann. Om vi nu går fram till 59 i den här kronologin. Så som en tröst kanske för att de var så tykna i London, så blev han kallad till en professur i den nystartade medicinska fakulteten här i Göteborg, det som sen blev Sahlgrenska akademin. Man hade då just uppfört de här fina byggnaderna, där är arkitekten som ritat den här vackra längan, det är väldigt fina hus både interiört och exteriört. Och det var en väldigt pionjärande då, man skulle rekrytera duktiga forskare, både kliniker och prekliniker, till den här nystartade medicinska fakulteten. Och här ser vi Arvid själv, här är för övrigt Hillarp till höger och hans son till vänster och Margit Lindqvist som var hans assistent och en oerhört duktig sådan som var med på många av hans viktigaste försök. Här står de på berget och inspekterar här de nya jaktmarkerna kan man säga. Och jag tänkte göra en liten utvikning här, säga några ord om fakulteten vid den tiden. För det var verkligen en imponerande samling människor som kom på den här tiden, 60-talet. Här har vi två till exempel oerhört framstående fysiologer. Anders Lundberg som var neurofysiolog och Björn Folkov som var kardiovaskulär fysiolog. Båda synnerligen internationellt framstående inom sina respektive fält. De kom precis som Arvid från Lund och var väl ungefär samma ålder som Arvid när de kom. Här har ramlat bort vad den här herrn hette, men han hette Örjan Ottoloni. Och han tog ju fram då den här agarplattan för diagnostiken också som vann världsrykte. Också en utomordentligt stor insats. Ni som är lite yngre vet kanske inte att vi hade alltid folk direkt på oss på laboratorierna på den tiden. Men det är så är det inte längre. Naturligtvis Per-Ingvar Brånemark måste nämnas, och vi har ju en utställning om honom där borta som alla vet vid odontologiska fakulteten. Hans insatser var ju enorm. Sen har vi den här mannen som faktiskt aldrig var anställd vid fakulteten men som var chef för CELAB där nere och som gjorde ju två insatser som borde ha lett till Nobelpris. Dels tog han fram ett av de första blodförtunnande medlen, Dicumarol, och där var han, hade han läst att boskap som åt möglig sötväppling, de kunde få blödningar. Så han tänkte sig att i möglig sötväppling finns någon molekyl som minskar risken för trombos. Så han gav sig ut med en trädgårdsmästare, en underläkare till Hisingen där det fanns ängar där det växte sötväppling och kom tillbaka hit till sjukhuset med en skrinda full med sötväppling. Och sen lät man den ligga och mögla i källaren. Och sen till slut hittade man då den här blodförtunnande medlet. En jättestor insats och det användes ju många decennier där. Och PAS var ju en minst lika stor upptäckt. Det här var ju då ett av de två första tuberkulosmedlen. Streptomycin var det andra. Och man kunde säga att även internationella bedömare brukar säga att detta är kanske den största försummelsen i Nobelförsamlingens historia. Att man gav Nobelpris till Waxman, som mycket välförtjänt i och för sig, men som tog fram det andra tuberkulosmedlet som kom samtidigt, streptomycin. Men man gav det inte till Lehmann. Trots att det sen var kombinationer av de här två medlen som verkligen gjorde susen när man skulle behandla TBC. Det har berättats att
Waxman, när han fick beskedet att man skulle få Nobelpris, var så övertygad om att Lehmann också skulle få det. Så han skickade ett telegram, vad roligt att vi har fått Nobelpris, skrev han till Lehmann. Men Lehmann hörde inte av Nobelkommittén, och sen så ringde Handelstidningen och sa att vi hörde att du känner den Lehmann som nu har fått Nobelpris, kanske du vill skriva någonting om honom. Det visade sig att bara var Waxman som hade fått det efter intriger på Karolinska. Här, när Lehmann väl pensionerades, då flyttade han till farmakologen, så han jobbade här på farmakologen i massa år. Här ser vi honom med vår dåvarande intendent Ulla Karin Ansberg. Det var även mycket framstående klinisk forskning på den här tiden. Jag ska inte hinna inte gå in på detaljer här, men till exempel Kockska blåsan, här har Nils Nicke Kocks namn fallit bort, men det här var en väldigt fiffig kirurgisk metod som också fick spridning över hela världen. En väldigt tongivande svenska internmedicinare, Leif Hallberg och Lars Werke, inte bara genom att de skrev den här läroboken som förekommer överallt, men också i andra sammanhang. De övriga personerna på den här bilden kommer jag tillbaka till, men där ser ni Hallberg och Werke i alla fall. Sen har vi de här epidemiologerna som ju startade de här stora befolkningsstudierna, Tiblin och Svanborg. Också väldiga pionjärer i sitt fält, ny metodik. Fortfarande använder man ju de här registerna och de här befolkningsgrupperna. Det kan ni fråga Ingmar Skog om ni inte tror mig. Inom psykiatrin fanns den färgstarka Hans Forsman, som var en oerhört imponerande person på hans sätt. Dessutom, som ett litet kuriosum, kan nämnas att han och hans familj ägde Handelstidningen, som var den ledande antinazistiska rösten i Sverige under kriget. Så att Hans pappa ägde tidningen och var styrelseordförande. Och Hans satt i styrelsen när Torgny Segerstedt gick till storms mot Hitler där. Det har gjorts en film om den här tiden av Jan Troell som heter Dom över Dödman. Det brukade sägas att högst på Hitlers dödslista, vilka som skulle arkebuseras om han invaderade Sverige, stod Torgny Segerstedt och kanske Karl Gerhard, revikungen, och familjen Forsman. Men det hände ju aldrig, som är det. Sen måste man säga någonting om Ivan Östholm och Hässle. Hässle var ett litet läkemedelsföretag som ägdes av Astra och som flyttade till Göteborg. Och hade väldigt få anställda. Och de hade en forskningschef som hette Ivan Östholm och farmaceut. Och han ville ta nya friska tag när han kom till Göteborg. Så en av de första sakerna han gjorde var att han bjöd Arvid på lunch på Marstrand. För han tänkte, det är bra samarbete med akademin. Han hade också haft kontakt med Björn Folkov och andra, så att det var hans liksom grej att prata med akademin. Och då presenterade han de projekt de hade pågående under den här lunchen. Väldigt trevligt, säkert lunch. Men på den tiden var ju läkemedelsföretagen ganska fantasilösa. Vad de gjorde var liksom att de tog konkurrentens produkt och så ändrade de lite i strukturformen. Och så hoppades de att det här skulle vara något bra med det. Men han gick igenom i alla fall de projekt de körde, och då sa Arvid att ja, det märks att ni har duktiga syntesemister, det får jag verkligen säga. Ja, sa Ivan, och vad tycker du är bäst av det? Nej, jag skulle nog slänga alla de här i papperskorgen. Det är inte så ni ska jobba. Nej, hur ska vi jobba då? Nej, ni ska glöm läkemedel. Ni ska fokusera på någon intressant biologisk princip och så forska kring den, och då dyker det upp indikationer och farmaka. Det kan ni vara lugna för. Ja, vad då för princip? Jag sa som adrenerg innervation av hjärtat, det kan ni titta på, eller magsyresekretion i magsäcken, adrenerg innervation av lungorna. Det finns massa sådana saker. Och det gjorde Ivan, så att då slog Hässle in på den banan, och det blev ju en spektakulär framgång. Han har också då samarbetat med en rad kliniker, jag kommer tillbaka till det alldeles strax, och andra prekliniker och så där. Och det var just det här nära samarbetet mellan industri och akademi ledde till exceptionella framgångar. Som en av de första betablockarna, den första beta-1-selektiva betablockaren till exempel, en tidig kalciumantagonist, och sen framförallt då Losec förstås, den stora, Sveriges största exportsuccé någonsin. Det här är något Losec-möte. Längst till vänster ser ni ju Arvid här, och sen Ivan inringar där, och där är då Lars Olber, den kirurg som också drev det här Losec-projektet. Så att det här var en sensationellt framgångsrik tid för fakulteten och för Hässle och för Astra och så. Återgå till lite grann till Arvid. Nu ska jag skynda på lite, för jag har en hel del. Han har några ytterligare upptäckter han har gjort här faktiskt. Men vad som, ni behöver inte läsa alla texter, men vad som hände då var att etablerades det som kallas Mona Mingruppen här. Och han hade en rad medarbetare som
grep sig an detta helt jungfruliga fält. Vad gör de här monomerna i hjärnan? Så han studerade hur de, dels hur själva de här monomeriska synapserna var reglerade, dels hur olika aspekter på beteende styrs av monaminer, ångest och sexuell aktivitet och lokomotion och aggression och sånt där. Hur monaminerna, centrala monaminerna reglerade blodtryck, hur psykofarmaka kunde tänkas påverka monaminer och betydelsen av monaminer för belöningssystem, sånt som ligger bakom beroende och så där. Det var väldigt många aspekter på detta. Här är några av hans tidigaste medarbetare, den första generationen i den här monamingruppen. Jörgen Engel känner många, han sitter förut där borta. Men de andra här, flera, tre av dem är tyvärr avlidna nu, men Nils-Erik Andén och Tony Svensson till exempel blev båda professorer på KI. Här var hela gruppen på den tiden. Jag grämmer mycket att det var något, måste varit ett halvår eller ett år innan jag började farmakologen, den här bilden tog, så jag är tyvärr inte med där. Jag har letat länge, men tyvärr är jag inte där. Och det var sånt här man höll på med. Det kanske går lite för långt att säga att Kjellens biokemi skulle vara klarlagd, men man var ändå på god väg. Samtidigt var det då febril aktivitet i Stockholm, för då hade den här Hillar flyttat dit och han hade fått ett antal väldigt framstående doktorander som då använde den här metoden med vilken man kunde visualisera neuronen i hjärnan, och det blev ju då den stora slutliga beviset, kan man säga, för att det här verkligen var neurotransmittorer. Här ser vi Annika Dahlström, Kjell Fuchs och Thomas Högfeldt och Urban Ungerstedt, och det var förstås nära interaktioner här mellan Göteborg och Stockholm under den här tiden. Det här var då pionjärarbetena om hur de här neuronen löpte i hjärnan med de här olika signalerna. Det här är lite krusa, men så här skulle man nog inte skriva om en framstående kvinnlig forskare idag. Men det står Annika Dahlström, 25, vår yngsta och sötaste med doktor, hade klädproblem inför dissertationen, men en berg av tradition. Frack, jag tror inte hon tog illa upp i för sig. Och så här ser vi hon flyttande kväv i en vakuumtorkfrys. Nu ska jag säga några ord om en annan sjukdom, nämligen schizofreni. Och man kan säga att hela den moderna psykiatrin baseras på insatser av en man, nämligen en kirurg som heter Laborie. Och det här var en fransk kirurg som var väldigt intresserad av premedicinering inför operationer. Så han testade olika substanser som han fick från läkemedelsindustrin, ofta antihistaminerga var de. Och det här var efter kriget och de hade gått om olika molekyler, nysyntetiserade, läkemedelsindustrin började komma igång. Och han testade de här och tanken var dels att det skulle vara lite sederade, men också att han skulle förebygga chock under de här kirurgiska ingreppen. Det hände ju att folk dog i chock efter det ingreppet, och det försökte han då på olika sätt motverka. Jag ska inte gå in på hur han tänkte där. Men en molekyl han fick i sin hand hette klorpromazin. Och då tyckte han direkt att den här var annorlunda, den här påverkade patienterna på något speciellt sätt. De blev liksom lite indifferenta inför det här ingreppet och det var ändå ingen, de blev inte sederade, men det var väldigt speciellt. Så han föreslog då, den här måste ni prova i psykiatri. Och då gjorde man det vid Sankt Anne-hospitalet i Paris, där Delay och Denicaire, två psykiatrer, Delay var den tongivande på den tiden, provade klorpromazin och kunde finna att den var väldigt effektiv mot schizofreni, kunde ta bort hallucinationer och vanföreställningar. Man hade ju reserpin också som jag nämnde, men det har mycket biverkningar och inte lika effektiv. Men det här var så att säga genombrottet, nu kunde man plötsligt börja behandla psykisk sjukdom precis som andra sjukdomar. Så detta förvandlade ju hela psykiatrin. Tidigare fick man låsa in de här patienterna och hade ingenting att erbjuda dem mer än primitiva metoder som kalla duschar och sånt där. Nu plötsligt så kunde man behandla svår psykisk sjukdom. Så det var ett stort genombrott tack vare Laborie och tack vare förstås de här också. Men ingen hade en aning om hur klorpromazin funkade. Men däremot hade ju Arvid tidigare visat att en annan antipsykotisk substans, reserpin, sänker dopamin. Så det låg ganska nära till hands att undersöka om klorpromazin också sänker dopamin. Det var en no-brainer och det var många som gjorde, men det gjorde den då inte. Utan när man mätte dopaminhalten så var den inte sänkt eller inte påverkad överhuvudtaget, kunde flera labb konstatera. Det här är någon sån artikel. Men Arvid hade vid den här tiden kommit på att det funkar inte bara att mäta halten av signalen, men man måste mäta omsättningen av det för att få en grepp om aktiviteten. Och när man tittade på omsättningen, han och Margit Lindqvist, så såg man att
klorpromazin och en annan antipsykotisk medicin som hade kommit och ökade omsättningen av dopamin. Och det här var ju till en början väldigt skumt. Reserpin sänker dopamin, är antipsykotiskt. De här medicinerna ökar omsättningen av dopamin och är också antipsykotiska. Men då kom han på, då drog han den jävligt listiga slutsatsen. Igen var det så här att många av oss andra skulle vid de här resultaten mest bli trötta och gått hem och lagt sig oss. Men han kom på då att det måste handla om en receptorblockad. Att vad den här substansen gör att den blockerar dopaminreceptorer. Och det jag ser som en ökad omsättning, det måste vara någon slags att jag har stoppat någon, att det är en adaptiv process till följd av den här receptorblockaden. Idag kan det låta självklart, men eftersom det finns massa droger som verkar som receptorblockare. Men på den tiden hade man, visste man överhuvudtaget inte om fanns det receptorer i hjärnan och fanns det feedback och ingenting sånt där. Visste man, så att det var väldigt spektakulär och spekulativ tolkning av de här fynden, kan man säga. Men många år senare kunde man då bekräfta att det här, så här var det ju. Att det här är en studie från Stockholm på KI. Och det som lyser vackert här, det är de dopaminerga receptorerna i striatum. Och sen ser ni här en patient där man har, som har fått ett antipsykosmedel. Och då är de receptorerna blockerade. Så att långt senare kunde det här bekräftas. Varför var då det här pappret från 63 så viktigt? Jag kan också nämna att det här var publicerat i en ganska anspråkslös tidning. Det heter Acta Psykiatrik, Acta Skandinav Fysiolog Tox heter det. Just det, Acta Fys Tox och Acta Farm Tox. Och då man frågade Arvid, varför fick du inte den här till någon fin tidskrift? Nej, dels så tyckte han att det spelar ingen roll vad man publicerar sig. Viktiga saker kommer ändå alltid fram. Förr eller senare så kommer de ändå alltid fram. Och för det andra så hade det varit till och med rätt praktiskt att publicera en ganska blygsam tidskrift, för då uppmärksammas inte, så då kunde jag forska vidare på det här spåret i fred utan att alla andra kastas över det här, utan då fick jag liksom, då hade jag mutat in fyndet, men jag fick samtidigt några år på mig att själv gå vidare, så att säga. Varför är detta så viktigt? Ja, då kan man säga startskottet för hela dopaminhypotesen för schizofreni, att vi har för mycket dopamin i schizofreni. Och det har sedan då lett fram till en lång rad nya och bättre läkemedel, och alla de läkemedel vi fortfarande använder binder till den här dopaminreceptorn. Så Arvid förutan hade ju den här utvecklingen kommit långt senare. Han satte ju igång då, det var startskottet för att hitta nya och bättre mediciner. Och sen så var detta första förslaget om att det förekom den här feedbackmekanismen. Autoreceptor talar vi om i den här branschen, och det var ett term han myntade. Så att även på det sättet var det här väldigt epokgörande. Vi hoppar över lite bilder här. Han gick vidare på det här dopaminspåret. Han tog fram nya dopaminmodulerare som visade sig fördelar, som också har blivit en stor kommersiell framgång när andra bolag har tagit upp hans idé, till exempel att man inte ska blockera receptorn utan gå på den lite mera milt, så att säga. Men vi hoppar över det, tycker jag, för jag vill säga lite grann om depression innan vi slutar. För då var det så här att när klorpromazinen blev känt att det var antipsykotiskt, då ville företaget Geiger, det var många företag som då ville också tjäna pengar på att behandla psykos. Och Geiger mixade lite med den här molekylen och fick fram imipramin, som de hoppades då skulle kunna vara ett antipsykosmedel. Och de bad då en psykiater i Schweiz som heter Roland Kuhn att testa imipramin för depression, eller för psykos, för schizofreni. Och han gjorde det, och han tyvärr fick komma tillbaka och säga att det funkar inte. Och idag vet vi varför det inte funkar. Den här lilla modifieringen av molekylen gjorde att den inte är en dopaminblockare. Men visste man ju inte då. Det var före Arvids artikel. Men kom han tillbaka och sa, jag gav den även till en del patienter med depression, och de blev bra. Det är ett antidepressivum, sa Kuhn. Och det här tyckte ju företaget var helt förvirrande. Men jag kan säga att dagens etikkommittéer och läkemedelsverk och så hade inte riktigt gillat att man forskar på det sättet. Att ja, jag ger den till dem också. Jag ger det till dem. Men sånt hände på den tiden. Det kallas serendipity i de här fynden, när man har en slump snavar över saker som man inte hade tänkt sig. Och det kunde bekräftas att den här var antidepressiv. Han gav den till massa patienter. Det gjordes kliniska prövningar över hela världen. Och detta var startskottet för dagens antidepressiva, kan man säga. Men återigen var det så att först kom de slumpartade kliniska upptäckterna, sen kom förklaringen, inte omvända ordningen, så att säga. Så några år senare var det en amerikansk farmakolog som hette Axelrod som
kom en idé hur det här kan funka, att, att imipramin kanske hämmar återupptaget av noradrenalin. Vad är då återupptag? Ja, det är den där pumpen då som pumpar tillbaka transmittorn efter att den har frisats till den här synapsspalten. Vi går inte in på detaljer här. Men då får man ju mer signalämne i synapsen. Och han visade då att imipramin blockerar den här pumpen. Och då blev det väldigt hype i USA att depression berodde på en brist på noradrenalin. Och den här killen till exempel skrev en oerhört citerad artikel med den här teorin. Men kort senare dyker Arvid upp igen. För han och några medarbetare visar då att imipramin också hämmar återupptaget av serotonin. Och han föreslår då i en artikel här från 68 att det kanske är den effekten som är viktig för depression. Det kanske är en serotonin relaterad sjukdom snarare än noradrenalin relaterad sjukdom. Och det blev länge en liten, inte konflikt, men i alla fall olika uppfattning där i USA och Sverige och Europa kan man säga. Det var inte bara Arvid, det var även andra europeer som drev serotoninlinjen. Och Arvid sen tittade på flera olika antidepressiva och fann han att ett av dem som heter klomipramin, som sen kom och hette anafranil, att det medlet var bland, nu hade kommit en hel del antidepressiva, och det var då väldigt mycket mer kraftfullt på serotonin jämfört med de andra. Alla påverkar serotonin, men det var extra kraftfullt. Och det var rätt intressant, för kort senare kunde man, när det hade introducerats då för depression, och det var mycket tack vare Arvid tror jag, han åkte ner till Geigo och sa att här har ni något intressant, den borde ni inte släppa, den här molekylen. Och då var det en spanjor som hette López Ibor som visade sig att den här, till skillnad från antidepressiva som inte lika serotonerga, fungerar vid en sjukdom som heter tvångssyndrom, en allvarlig sjukdom där det inte fanns behandling vid den tiden. Sen var det framförallt en kille här i Göteborg, en psykiater som heter Kjell Modig, fann att låga doser av den här var väldigt effektivt i det som heter panikångest, panic disorder. Det ledde till, tack vare honom, att den här substansen registrerades som första antidepressiv någonsin för den här indikationen. Och sen var det också studier som visade att det här klomipramin i låga doser fungerade vid det som kallas premenstruellt syndrom. Så det flera andra indikationer dyker upp här också. Men det var nog i och för sig inte det som intresserade Arvid mest, utan det var depression. Och vart vände han sig om inte Hässle, och så sa han att nu vill jag gärna visa att serotonin är viktigt. Så jag föreslår att vi tillsammans tar fram en selektiv serotoninåterupptagshämmare. En som inte påverkar noradrenalin. För då kan jag ju bevisa att jag har rätt, amerikanerna har fel. Och då anställer man den här Hans Corrodi. En mycket begåvad kemist som tyvärr dog alldeles för tidigt. Han var mycket språkkunnig. Han talade bra engelska och så bodde han, kom han från Schweiz. Och kunde då både tyska och franska och italienska tror jag. Men sen till förvåningen när man intervjuade honom vid anställningsintervjun pratade han också svenska. Varför pratar du svenska? Ja, det är för att jag tycker det är så mycket folk i de schweiziska alperna nu. Ja, jo, det är det ju. Men varför? Det är väl inget fel till att tala svenska. Ja, så jag tycker väldigt mycket om att gå i Sarek istället. Vandra där, för det är mycket lugnare och finare. Men ibland träffar man på någon och kanske bjuder på en kopp kaffe och så. Det är bra att kunna svenska, så därför lärde jag mig svenska. Och det var ju rätt imponerande. Och sen vill jag säga, kan du fler språk? Ja, jag kan finska också. För rätt ofta kommer det folk över gränsen där, finnar. Så då kunde det vara bra att kunna finska också. Det var en väldigt fascinerande man på alla många sätt. Och man tog snabbt fram då den här simulidin som alltså är det första SSRI-preparatet, det första lyckopillret som de tyvärr kallar sekvenspressen. Patentet från 72. Tyvärr fick den dras in efter en tid. Det är mycket lyckosam, den visade sig antidepressivt effektiv, men tyvärr fick den dras in på grund av biverkningar, helt oväntade. En slags Guillain-Barré-liknande historia. Men sen kom ju Prozac och de hade precis gått i Arvids fotspår. Arvid hade visat att vissa antihistaminer hade en viss serotonin-återupptagshämmande effekt. Och då hade man gått vidare från en av dem och utvecklat simulidin. Lilly tog en av de andra och utvecklade Prozac, som ni alla vet är ett av världens både kändaste och mest förskrivna läkemedel. Och sen kom ju en rad sådana SSRI-medel. Vi kan hoppa över det här. Men jag sa förut att klomipramin då hade andra indikationer, men det visar ju snart att det hade, de här SSRI funkar också vid de här andra indikationerna, plus ytterligare två, social ångest och självsett ångestsyndrom. Så det är alltså väldigt många tillstånd som kan behandlas med de här av läkemedlen, av vilka Arvid tog fram det allra första. Så att idag används ju de här ungefär 10% av befolkningen just nu i detta nivå. Det är ju långt fler som någon gång har tagit den här under en period. Och på samhällelig nivå kan man till exempel se hur självmorden har sjunkit samtidigt som de här medlen har kommit till användning. Jag ska säga att de här är egentligen inte mer effektiva än de allra första antidepressiva, utan skälet till att de är mer effektiva i de här andra indikationerna, men vid depression är de ungefär
lika effektiva som de första. Men framförallt har de väldigt mycket mindre biverkningar. Så i och med att SSRI kom kunde allmänläkarna börja förskriva antidepressiva även till milda och mellansvåra depressioner. Tidigare var det bara riktigt djupa depressioner som fick behandling. Han fick många priser. Nobelpriset fick han väldigt sent och det tyckte han var toppen. För den som fått Nobelpriset får aldrig något annat pris. Så att det gäller att inte få det för tidigt. Och han fick det väldigt sent. Så han får en massa andra priser här. Wolf och Japan och så vidare. Och där kan vi hoppa över. Jag tänkte, om ni ger mig 3 minuter till och så går ut och äter snittar sen. Väldigt kort. Vad var det som gjorde att Arvid var så framgångsrik? Dels hade han en väldigt talang för att tolka data på ett okonventionellt sätt, innovativt sätt, det tror jag redan jag har sagt. Dels hade han väldigt lite respekt för dogma och auktoriteter. Han trodde väldigt mycket på framförallt sina egna resultat och han följde aldrig trender och sånt som var hype för stunden. Han hoppade inte på det som var modernt utan hela karriären drev sin egen linje och var i stort sett, visst läste han en del artiklar men i stort sett tyckte han data från egna labbet var det som vägledde honom, inte det andra gjorde. Sen var han då även sättet att bedriva forskning var väldigt okonventionellt. Han var till exempel det enda jag vet som har rekryterat synteskemister som har gjort nya molekyler på hans eget labb, på hans eget universitetslabb. Normalt brukar ju vi som jobbar på universiteten vara hänvisade till de molekyler som industrin har tagit fram, men han tyckte att det där funkade inte utan han tog fram sina egna molekyler. Han var mycket av en entreprenör, man ser nästan det på honom här. Om ni skulle gissa vem av de här är det som är chef för Astra så är det inte, så är det han i mitten. Men jag tycker Arvid ser mer ut som han var kanske. Och sen var han verkligen translationell innan det här ordet blev utslitet och överanvänt. Nämligen att han hela tiden, han var prekliniker men hela tiden hade han ett öga på kliniken och implikationer. Det här kan vi hoppa över. Och sen inte minst, han var genuint så intresserad av forskning att han hela sitt liv aldrig gjorde i stort sett något annat. Han var aldrig prefekt och aldrig hade administrativa uppgifter och vetenskapsråd. Och sånt. Allt sånt där avstod han från. Det sa som honom att han öppnade aldrig några bruna kuvert. Då kan de unga av er undra, vad då bruna kuvert? Varför kan inte öppna bruna kuvert? Men det var på den tiden skickades all statsverket använde bruna kuvert och det var därför all byråkrati gick via bruna kuvert och han öppnade aldrig bruna kuvert. Som person var han var gift med Ulla-Lisa, läkare, men jobbade aldrig som läkare utan servade honom kan man säga. Hade 5 barn, varav Maria, dottern, är forskare på fakulteten. Här ser ni Ulla-Lisa i mitten där och så ser ni Torgny Svensson också. Han var verkligen inte någon ödmjuk person när det gäller sina resultat eller sina hypoteser. Och han var rätt fruktad i debatter. Han är i många kongresser där folk har blivit jättearga på honom. Tyckte att han var lite arrogant och så. Men han var alltid oerhört vänlig i personliga kontakter. Och inte det minsta högfärdig, inte det minsta pompös. Utan oerhört vänlig. Och även yngsta doktorander märkte sin häpnad. Han tyckte det var jätteintressant att sitta och diskutera forskning med dem. Och ställde frågor. Så jag minns när jag hade just börjat farmakologen. Han frågade mig. Så sa, det ska inte du fråga mig. Men det var väldigt trevligt. Väldigt på det sättet sympatisk framtoning. Och som sagt, aldrig intresserad i prestige eller positioner utan det var alltid frågeställningen som intresserade honom. Han var kul och trevlig, rolig. Sen var han en hårdför debattör ibland. Han var mycket, deltog i den allmänna debatten ibland. Mycket mot korruption i forskningsfinansiering och sånt där. Och sen var han framförallt en sann optimist. Jag brukade ibland intervjua honom på en sån här scen inför publik i slutet av hans levnad. Jag så ofta tycker inte att väldigt mycket går åt skogen här och kommer vi någonsin att komma på egentligen hur det här funkar och för forskningen massa så här nej det kommer att gå fantastiskt bra, det kommer bli, vi kommer att enastående framsteg och det går inte att stoppa. Härligt, så och framförallt de teknologiska framstegen, vad de man trodde på, nya metoder, ny teknologi kommer att göra hjärnforskningen helt och sådär. Så han var väldigt optimistisk. Och allra sist, vad kan vi lära oss från Arvid Carlssons karriär när det gäller forskningspolitik? Ja, för det första så jag tror många av oss i forskningen tycker inte man ska inte så mycket planera forskning. Politiken ska inte säga att nu forskar vi på det för då kommer de stora framstegen utan de kommer där man minst anar det. Arvid har ju ingen aning om att hans forskning skulle leda till förbättrad behandling av Parkinson, schizofreni och depression och ångest när han började utan det är sånt som bara händer och låt den framstående forskningen växa fram dynamiskt. Det var aldrig så att någon under de här framgångsåren lyfter fram psykofarmakologi som ett prioriterat område eller någonting man skulle ge extra öronmärkta pengar utan han sökte och fick VR-anslag höga men liksom inga särskilda satsningar och det räckte bra för honom.
Jag kan börja, sista saken jag berättade, jag har dratt över tiden, men lite kul. Han hade det största VR-anslaget i många år, och VR på den tiden gjorde site visits. Och då var han faktiskt lite nervös, alla Arvid var sällan nervös, men när de skulle komma till farmakologen och han hade allt det här pågående, så var han lite nervös inför den här site visit. Så då kom de för att, och han skulle presentera då vad de gjort med alla de här största VR-anslaget i Sverige, och gick det här dåligt kunde det ju bli minskade anslag på den tiden. En mindre slipad man än Arvid hade ju då bjudit ut hela det här sällskapet på Göteborgs bästa krog, som på den tiden var Sofus eller Henriksberg och sånt där, och funerat dem med en jättegod lunch och göra dem på gott humör. Men Arvid jobbade inte så, utan han gjorde ett oerhört späckat program, fördag hela dagen, och sen var det en halvtimmes paus för lunch, och det var i lunchrummet farmakologen, och där serverades gröt faktiskt. Inte nog med det, för undermeningen här var ju, ni ser, vi använder pengarna till forskning, inte till utsvävningar. En version i alla fall att det var gröt. En version att det var ärtsoppa, men det var en del. Men det var i alla fall väldigt spartanskt. Och sen efter lunchen sa han, ja, ni kan ju lägga 2 kronor på bordet så att de skulle betala för sin egen mat också. Det är skickligt, som var han. Och sen sa han i slutet också att jag har aldrig haft brist på anslag. Trots att han inte hade då några jättemega anslag, så han hade alltid tillräckligt. Och just att han inte hade jättemega anslag gjorde att han behövde inte hålla på med massa byråkrati och massa anställningsärenden och så vidare. Utan han hade en liten lagom stor forskargrupp som han hela tiden hade, där han hela tiden var inne i forskningen. Och sen visade värdet mellan att akademi och läkemedelsföretag samarbetar. Det är inget fult i det, utan tvärtom värdefullt. Och värdefullt att kliniker och prekliniker samarbetar. Jag tror det var min sista bild. Jag slutade en lite högstämd bild att Arvids insats har ju faktiskt lett en enorm skillnad för miljoner patienter med invalidiserande neurologiska och psykiatriska sjukdomar. För alla oss som jobbar med medicinsk forskning kan hans exempel vara ändå lite uppmuntrande. Att det kan ibland, kan vi åstadkomma det. Okej, tack ska ni ha. Förlåt att jag drog över.